Att flera av er var säkert med och lyssnade här borta på stora scenen. Och nu har vi en lite mer intim miljö här. Och jag vet att det finns förberedda frågor. Men innan vi börjar med frågorna så kanske vi bara får höra Thyrams syn på det här med litteratur. Vi kan ta första frågan. Vikten av litteratur för unga. Och hur litteratur kan användas för att påverka. Le rôle de la littérature, c'est extrêmement important. Litteraturen är väldigt, väldigt viktig. Parce que tout ce que j'ai appris, je l'ai appris en lisant des livres. Allt som jag har lärt mig har jag lärt mig i böcker. Alors, j'ai été dernièrement au Togo. On dit savoir, c'est pouvoir. Jag har precis varit i Togo och där säger man att veta är att kunna. Lisez pour pouvoir. Och att man läser för att kunna. Et je trouve ça très très vrai. Och det tycker jag verkligen stämmer. Donc lisez. Så jag uppmanar er, läs. Faut lire, mademoiselle. Je voyais qu'elle s'endormait. Du måste läsa, unga dam. Jag ser att du håller på att somna redan. Då ska vi se, är det någon som vill börja och ställa en fråga som ni har förberett? Ja? Bland det mest spännande i Thyrams bok var när jag fick klart för mig att en av mina favoritförfattare var svart, fast jag aldrig haft en aning om det. Nämligen Aisopos. Du visste inte om det? Nej, jag har läst Aisopos hundratals gånger. Jag skulle veta, alla bitarna faller på plats plötsligt. Jag skulle veta hur Lilian har kommit fram till den tanken. Jag har aldrig mött det. Okej, frågan. Ja, självklart. Ja. Den här frågan handlade om att hans favoritförfattare, Aisopos, visade sig vara svart och att det var ingenting som var känt tidigare. Hur kom ni fram till det och vad har, om du kan kommentera det lite grann? Mais écoutez, en règle générale, c'est vrai qu'on ne dit pas la couleur de peau de certains écrivains ou philosophes. Alltså det som man kan säga rent generellt är att man brukar inte tala om vilken hudfärg en författare eller en filosof har. Pour moi, c'était important parce qu'en fait, beaucoup d'enfants en France connaissent bien Jean de La Fontaine. I Frankrike så känner många barn till La Fontaine. Et Jean de La Fontaine s'est beaucoup inspiré d'Ésope. Och han Inspiré d'Ésope. Och La Fontaine är också inspirerad av Aisopos på sätt. Ja. Et je trouve que c'est important de faire ce lien pour montrer que l'intelligence n'a pas de couleur. Och jag tycker det är väldigt viktigt att göra den här kopplingen för att visa att intelligens har ingen färg. Tack. Hade du en fråga också? Ja. Det är på franska. La question en français. En français? Waouh! Je vais répondre en suédois. Merci. Si vous n'avez pas connu le racisme, serez-vous aussi engagé dans ces questions? Si j'avais pas subi le racisme. Om du inte hade varit utsatt för rasism, Si j'avais pas subi. Si tu n'avais pas subi le racisme, est-ce que tu te serais quand même engagé? skulle du ändå ha engagerat dig i de här frågorna? Mais en fait, tout d'abord, j'ai pas vraiment subi le racisme. Först vill jag säga det att jag har egentligen inte utsatts för rasism. J'ai raconté l'histoire de ces deux vaches à l'école. Jag har ju berättat historien om de här två korna när jag stötte på i skolan. Et je pense que c'est avant tout des bêtises d'enfants. Och det är framförallt, tror jag, såna här dumma saker som barn säger. Je pense que si j'aborde le sujet du racisme comme ça, Jag tror att om jag nu jobbar med rasism, c'est justement, je n'ai jamais rien eu de violent. så kanske det är just därför att jag inte har utsatts för något riktigt våldsamt när det gäller rasism. Parce que je pense que si on ressent une certaine violence, eh bien c'est très difficile après d'être apaisé. För jag tror att om man liksom känner sig drabbad och att det är någonting som är våldsamt, så kan det vara ganska svårt sen att vara lugn och resonera kring det här. Et je pense que voilà pourquoi il faut aborder le sujet très tôt avec les enfants. Och det är just därför man måste ta upp den här frågan väldigt tidigt med barn.
Parce qu'encore une fois, si jamais vous tombez dans une certaine violence, För att om man väl hamnar i en sån här situation där man med våld, c'est une violence envers vous-même. så drabbar den, faller tillbaks på en själv. Et si vous êtes dans une violence sur vous-même, vous ne pouvez pas donner le meilleur de vous-même. Och om ni går runt med en ilska mot er själva så kan inte ni ge det bästa ni har. Peut-être que ta question elle serait plus, est-ce que si vous n'étiez pas de couleur noire, est-ce que je me serais intéressé au racisme? Kanske skulle snarare din fråga varit, om du inte vore svart, skulle du då ha intresserat dig för rasism? Et ça, je ne pourrais pas te répondre. Och det kan jag inte svara på. Mais il faut savoir quand même que pour arriver à l'égalité, Men för att om man ska komma till ett samhälle där vi har et jämlikhet. je parle de toutes les égalités, entre hommes, femmes, entre les personnes qui ont une autre sexualité. Och då, jag talar om alla typer av jämställdhet mellan kvinna och man, beroende på vilken sexuell läggning man har. Ce sont toujours des hommes et des femmes de couleurs différentes, de religions différentes, de sexualités différentes, qui ont fait en sorte que les choses changent. Och det har det alltid varit män och kvinnor, beroende på vad de har haft för hudfärg och så, som har sett till att sakerna verkligen har gått framåt och förändrats. Et ce qui est très important à retenir, c'est que l'histoire retient des noms importants. Och det som är viktigt att komma ihåg är att i historien så minns vi då vissa viktiga namn. Et sachez que ces noms comme Martin Luther King Och man tänker då personer som Martin Luther King. sont possibles parce qu'il y a des millions d'individus inconnus qui ont fait en sorte que les choses changent. Och de är ju bara ett exempel, men det finns ju massor med okända personer som också ser till att det har kommit förändringar och kommit till stånd. Donc il faut savoir que chacun de nous avons quelque chose à faire. Därför så är det viktigt att man tänker på att alla vi här, vi har verkligen någonting som vi kan bidra med. Même les jeunes filles qui dorment. Till och med sovande unga flickor. Då tar vi nästa fråga. Då kan vi... Och då tolkar jag direkt. Men du ställer frågan först på svenska. Quelle est la meilleure façon de travailler contre le racisme? Vilket är det bästa sättet att bekämpa rasism på? La meilleure façon, c'est travailler sur soi-même. Det bästa sättet är att börja jobba med sig själv. Se poser la question, est-ce que moi aussi j'ai des préjugés? Och fråga sig själv, har jag också fördomar? Et ne pas avoir peur de ses propres préjugés. Och inte vara rädd för sina egna fördomar. Et quand on aura attaqué ses propres préjugés, Och när man har gett sig på sina egna fördomar, on va aller voir les préjugés de ses parents. då får man gå och titta på vilka fördomar ens föräldrar har. Parce que ce qui est très intéressant, c'est que les parents parfois ont plus de préjugés que les enfants. För det som är väldigt intressant är att ofta har föräldrar betydligt mycket mer fördomar än sina barn. Et les grands-parents aussi. Och det gäller även far- och morföräldrar. Et c'est ça qui est intéressant. Och det är intressant. Pour justement demain, quand vous serez parents, Så att, och det är bra för er att veta, för att sen när ni i framtiden blir föräldrar, vous allez pouvoir éduquer de la façon la plus intelligente vos enfants. så kommer ni kunna lära ut intelligenta saker till era barn. Parce que si vous êtes dans une famille, par exemple, où les parents vous ont déjà expliqué le racisme, För att om ni växer upp i en familj där föräldrarna redan har förklarat vad rasism är för något, et qui vous expliquent que c'est très mal le racisme, och som har förklarat för er att det är jättedåligt med rasism, le jour que vous serez témoin d'un acte racisme, så att, då kan det bli så att om ni då en dag blir vittne till någon som gör någonting rasistiskt, vous allez trouver que le geste est extrêmement violent. då kommer ni tycka att det är en fruktansvärt våldsam handling. Mais si vous avez des parents qui tiennent des propos racistes à la maison, Men om ni har föräldrar som själva säger rasistiska saker, lorsque vous serez confronté à quelque chose de racisme, och om ni får se någon som utsätts för rasism, ben pour vous ce sera une normalité. då skulle ni bara tycka att ja, men det är inte så konstigt. Donc c'est ça qui est intéressant, se poser la question sur soi-même. Därför är det så viktigt att ifrågasätta sig själv. Mais mademoiselle, je vois dans tes yeux Men jag ser i dina ögon, jag vet inte vem nu är, men que tu es magnifique. Voilà. att du är en jättebra person. Ja. Hade vi en fråga till där? Ja. Vous nous avez dit, ni sa till oss att när ni var i Italien, ni blev föremål
vi blev föremål för rasistisk reaktion när man jämförde er med apor. Så var dessa aputbud, var de inte på något sätt tillräckligt grava för att ni själva skulle reagera? För ni sa samtidigt att det var inte tillräckligt med violence. Non, mais en fait, sur le moment, ce n'est pas une violence pour moi, puisque je comprends la chose. Nej, för mig så kändes det inte som någon våldsam handling eftersom jag förstår varför de agerar som de gjorde. Je pense que le racisme est violent lorsque vous ne comprenez pas ce qui se passe. Jag tror att rasism blir väldigt svårhanterligt om man inte förstår varför. Quand vous comprenez les choses, vous pouvez les dépasser. För att om man förstår dem, då kan man sätta sig ovanför dem. Par exemple, dans mon livre, tous les personnages du livre ont quelque chose en commun. För i min bok så är det så att alla personer som finns med där, de har någonting gemensamt. C'est l'accès à l'éducation, à l'instruction. Det är att de har haft tillgång till utbildning. Parce qu'en fait, lorsqu'ils comprennent leur société, För att när de förstår det samhälle de lever i, ils savent qu'on peut la changer. då vet de också att det går att ändra samhället. Et c'est ça qui est intéressant. Och det är det som är så intressant. Ça veut dire ne pas subir les choses, Att man inte bara står ut med saker, mais décider de sa propre vie. utan att man bestämmer själv vad man Et ça, c'est dans ska n'importe quel göra. domaine. Hein. Och det C'est-à-dire handlar om alla områden. moi, j'invite notamment aux plus jeunes de s'éduquer à comprendre la société dans laquelle on vit, Jag vill att framförallt ni unga, jag vill uppmana er att verkligen försöka förstå vårt samhälle. pour pouvoir être libres de leurs propres choix. För att ni ska kunna göra fria val. Voilà. Oui, la Suède a accueilli beaucoup de réfugiés. Sverige har tagit emot många flyktingar. Comment on peut empêcher le racisme? Hur ska man kunna förebygga rasism där? Ben, tout d'abord, je crois que il faut comprendre souvent que le racisme, c'est avant tout un discours. Jag tror liksom att det som är viktigt att förstå det är att rasism, det är framförallt en betraktelse. Et souvent, il faut faire des tests tout simples. Och man kan testa lite, göra lite enkla test på det här. Alors moi, j'ai discuté avec mes enfants en leur disant, tu sais, il y a des personnes qui veulent venir en Europe parce qu'il y a la guerre chez eux. Il y a d'autres personnes qui veulent venir en Europe parce qu'ils sont dans une difficulté financière dans leur pays. Jag brukar säga till mina barn att du vet att det finns ju människor som vill flytta till Europa, vill komma till Europa, kanske för att de måste fly undan krig eller för att de helt enkelt är så fattiga att de inte kan klara sig i sina länder. Qu'est-ce que tu penses de ça? Vad tycker du om det? Ben, mes enfants me disent, mais c'est normal. Och då säger mina barn, men det är ju helt naturligt. Parce qu'ils sont assez intelligents de se dire, tiens, s'il y a la guerre, moi aussi je partirai. För att de är tillräckligt smarta för att säga att gud, om det vore krig i Frankrike så skulle jag ju också åka. Et je pense que chacun de nous ici, si on voit des gens en difficulté dans la rue, qui n'est pas bien, la première des choses, c'est qu'on va essayer d'aller voir si on peut les aider. Jag tror att alla vi här skulle reagera om vi såg någon som hamnat i svårigheter, kanske på gatan. Vår första impuls skulle vara att vi ville hjälpa dem. Par contre, s'il y a un discours au-dessus qui vous dit non, mais attention, c'est pas des gens comme vous, ils viennent vous voler, ils sont pas compatibles avec notre société, là on commence à avoir une vision Men raciste. om det finns en gängse uppfattning att nej, de här behöver inte hjälpa för att de här är inte som oss, de är mycket sämre, då finns det en risk att de här tankarna föds på rasism. C'est pour ça que je dis que la première des choses qui caractérise peut-être l'être humain, c'est la solidarité. Och därför säger jag alltid att det som är allra viktigaste karaktärsdrag hos människan, det är solidaritet. Si tu n'aides pas l'autre, c'est parce qu'on t'a emmené à penser que l'autre n'était pas comme toi. Om du inte hjälper en medmänniska, då är det för att någonstans har du lärt dig att han inte har samma värde som du. Et c'est pour cela qu'il faut être très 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 attentif au discours qui fabrique l'opinion publique. Och därför så måste man vara väldigt uppmärksam på allt som sägs runt omkring en och vad folkopinionen kan vara. Man måste vara uppmärksam på det och ifrågasätta det. Et pour ne pas tomber dans ce piège-là, il faut effectivement que tu sois assez mature pour avoir des informations
et l'intelligence de questionner le discours Och politique. för att man inte ska falla i den fällan så måste man vara tillräckligt smart för att våga ifrågasätta vad det man får höra. Et c'est pour ça que les politiques, en règle générale, qui veulent attiser la haine des autres, Och därför är det så att politiker som vill blåsa upp hat hos andra, font peur aux plus pauvres. de skrämmer de fattigaste. Parce que généralement, les plus pauvres, ce sont ceux qui n'ont pas accès à l'éducation. För att det är nämligen de fattigaste som ofta inte har tillgång just till utbildning. Et je reste persuadé, par exemple, ici, nous sommes dans un lieu d'éducation, de savoir. Här är vi ju på en plats med, det finns massor med kunskap. Si on fait l'expérience à savoir est-ce que les personnes les plus pauvres de Göteborg sont ici, Och om man då frågar, är det Göteborgs allra fattigaste invånare som befinner sig här idag? mais peut-être qu'on verra qu'en fait, les personnes les plus pauvres ne viennent pas dans des lieux. Så kanske det är så att de som är allra fattigast i Göteborg, de har inte möjlighet att komma hit. Et donc, on crée la peur. Et lorsqu'on a peur, on ne réfléchit plus. Och då skapar man en sorts rädsla. Och när man är rädd, då tänker man inte längre. Et on se dit, on a quelque chose à perdre. Et il faut qu'on le Då garde. tänker man, oj, jag har någonting jag kan förlora. Det måste, till varje pris måste jag se till att bevara det jag har så att jag inte förlorar det. Et on vous désigne un coupable. Och så pekar man ut en skyldig. Donc, effectivement, la première des choses pour lutter contre le racisme, c'est avant tout d'être éduqué et avoir ces informations qui vous permettent de ne jamais oublier que l'autre, avant tout, avant d'être immigrant, avant d'être noir, avant d'être musulman, avant d'être catholique, avant d'être juif, c'est un être humain. Och det man aldrig får glömma, aldrig någonsin, det är att den andra personen, alltså, han må vara svart eller vit eller muslim, det spelar ingen roll, för framför allt så är han ju en människa. Et que si on ne vient pas en aide à un autre être humain, Om man inte hjälper en annan människa, on commence à perdre sa propre humanité. då börjar man förlora sin egen mänsklighet. Men att den här frågestunden och diskussionen har ju mest handlat om rasismen på det personliga och individuella planet. Medan jag tycker att det mest intressanta som sades tidigare, att rasismen är en del av ett samhällssystem och att det är politiskt, socialt och ekonomiskt. Och att det är för att möjliggöra en exploatering av människor. Och jag skulle vilja ha lite mer utveckling om det. För den exploateringen slutade ju inte med slaveriet, utan vi har nykolonialism, vi har det i Europa. Oui, effectivement, moi je pense que le racisme, avant tout, c'est une construction, je dirais, économique. Jag tycker ju då att rasism är ju först och främst en ekonomisk konstruktion. Et politique. Och även politisk konstruktion. Moi je suis né aux Antilles, terre de l'esclavage. Och jag föddes i Västindien där vi har haft slaveri. Terre où il y avait au départ des Amérindiens. Och där det fanns indianer. Après avoir tué les Amérindiens au travail, Och först så hade man ihjäl då indianerna, började man fick jobba ihjäl sig. il a dû falloir trouver des gens pour travailler la terre. Då måste man ju hitta andra som kunde jobba där. Et là aussi, on a construit l'infériorité des personnes de couleur noire. Och då såg man till att få det verka som att svarta människor var underlägsna. Et je dis souvent que cette infériorité a été créée non par les paysans français, Och det är ju inte franska bönder som kom på att svarta människor var underlägsna. c'est avant tout des gens qui avaient le pouvoir économique et politique. Utan det var människor som hade politisk och ekonomisk makt. Et lorsqu'on veut exploiter des gens, Och när man vill exploatera människor och utnyttja människor, pour que la grande majorité des gens acceptent sans réfléchir, om man ska kunna få majoriteten av folk att acceptera att man utnyttjar en liten grupp, il faut construire leur infériorité, vous n'avez pas d'autre choix. då måste man se till att alla tror att den där gruppen man vill utnyttja är Et il faut expliquer mindervärdig. qu'ils ne sont pas comme vous. Och säga att de är inte som ni, så Et ils det ne här sont går pas bra. compatibles avec vous. De kan inte jämföras med er. Sinon, la grande majorité des gens ne vont pas accepter. För annars så skulle ju folk inte acceptera att folk blev utnyttjade och exploaterade. Et cette histoire de construction économique et politique, on le retrouve même dans le sexisme. Och man ser ju precis samma fenomen, att det är en ekonomisk politisk konstruktion när det handlar om sexism.
Depuis des siècles, on a expliqué que les femmes étaient inférieures aux hommes. Sen sekel tillbaka har man alltid sagt att kvinnan är underlägsen mannen. Mais c'est très simple, c'est pour mieux exploiter les Och femmes. det var ju för att man skulle kunna utnyttja kvinnorna bättre, exploatera dem mer. Et dans toutes les sociétés, ça a été le cas. Och det här har varit i alla samhällen. Et donc aujourd'hui, stigmatiser certaines personnes dans la société, Så att man idag, om man stigmatiserar vissa personer i samhället, c'est pour que les autres finissent par croire qu'effectivement ils ne sont pas comme vous, ils ne sont pas compatibles. och det är för att andra alla ska börja tänka att ja, de där är inte som oss. Et donc on peut faire ce qu'on veut avec. Och därför kan vi behandla dem hur illa som helst. Mais il faut faire très très attention quand même. Men här måste man verkligen vara försiktig. Parce que à force de tenir un discours sur le fait que les autres ne sont pas comme vous, För att om man håller på och upprepar att de andra inte är som vi, vous finissez par croire que c'est vrai. då kan det bli att man till slut tror på det. Man tror att det är sant. Parce que l'être humain est comme ça. On peut nous conditionner au pire comme au meilleur. För sån är människan, att man kan betinga oss, man kan få oss att tänka både, och det kan vara både bra saker och det kan vara dåliga saker. Surtout que ceux qu'on vous présente pas comme vous, en règle générale, vous ne les connaissez pas. För ofta de som man då framställer som inte, att de inte är som er, de känner man ju inte. Et donc c'est ça qui est très grave. Och det är det som är så allvarligt. Mais effectivement, pour moi, le racisme, c'est avant tout opprimer les gens pour profiter d'eux. Men för mig är rasism först och främst att man förtrycker människor för att man ska kunna utnyttja dem. Mais c'est pas un hasard d'ailleurs que le racisme revient dans les crises économiques. Och det är ju ingen slump att rasismen ökar när det är dåliga tider. Parce que tout d'un coup, vous avez une compétition entre les gens. För plötsligt så blir det en tävling mellan människor. Et la majorité veulent éliminer la minorité en disant c'est normal que je passe avant. Och majoriteten vill då eliminera minoriteten och säga ja, men det är ju helt självklart att jag ska gå före. Et pourquoi je dois passer avant? Och varför ska jag gå före? Parce qu'ils sont pas comme nous. För att de är inte som oss. Et c'est normal que je passe avant. Och därför är det självklart att jag ska Et c'est ça qui est grave. Och det är det som är allvarligt. Et ce qui est très intéressant, souvent, il y a des gens qui disent ouais, mais moi je ne cautionne pas le discours raciste. Och så finns det en del då som säger, och det här är ganska att säga, nej, men jag lyssnar inte på såna här rasistiska. Mais ils ne font rien pour dire qu'ils ne cautionnent pas. Men de gör ingenting för att visa att de inte håller med om det här. Et donc il faut sortir aussi d'une certaine hypocrisie. Så man måste komma ur den här lite hyckleriet. D'une certaine complicité Och att avec man på le något racisme. sätt så är man lite medskyldig. En disant ouvertement, je ne veux pas aller dans ce choix de société. Så därför så måste man stå på sig och säga att jag vill inte att samhället ska gå i den här riktningen. Parce que la majorité, qu'on le veuille ou non, profite du discours raciste. För väldigt många, de tjänar ju på rasismen. Vous savez, je fais un jeu très intéressant avec les garçons dans les écoles. Jag brukar göra en rolig liten lek med pojkarna i skolorna som jag... Je prends les garçons en leur disant, voilà, Jag tar fram pojkarna och så säger jag, vous êtes les personnes les plus importantes de la société. ni är de viktigaste personerna i hela samhället. Est-ce que vous aimeriez avoir l'égalité entre les hommes et les femmes? Skulle ni vilja att det var jämlikhet mellan män och kvinnor? Ils me disent oui, bien sûr, monsieur Thuram. Och då säger jag, men självklart. Et donc je dis aux garçons, bon, écoutez, la moitié doivent laisser la place aux filles. Och då säger jag så här, okej, hälften av er, ni får lämna er plats till tjejerna. Et je dis aux garçons, bon, voilà, qui décide de partir? Och vilka av er går nu frivilligt? Et là, c'est compliqué. Och Personne ne då veut blir det partir. komplicerat för ingen vill lämna sin plats till tjejerna. Parce que quand vous avez des avantages, vous ne voulez pas les perdre. För när ni har fördelar vill ni inte mista dem. Donc la vraie question à savoir, est-ce que moi, je consens à partager les choses? Så därför är det viktigaste att fråga sig, tycker jag att det är okej att det är så här? Vill jag vara med på det här nu? Je pense que... Qu'est-ce qui se passe? Dernière question. Jag kan prata på franska också. En fait, ma préoccupation est celle-ci. Vous avez parlé sur le préjugé là. Jag har talat om fördomar. Il y avait un joueur, il y a un joueur, Samuel Eto'o, c'était dans une émission, il avait parlé... Det finns en fotbollsspelare, Samuel Eto'o. Il avait parlé sur sa carrière footballistique. Han har berättat om sin fotbollskarriär. Il avait dit que
pour pouvoir réussir dans sa vie, För att kunna lyckas i livet il a pu travailler 12 fois plus que les autres, au fait 12 fois plus que le blanc. han var tvungen att jobba 12 gånger mer än den vita. Et selon vous, comment est-ce que vous pouvez expliquer son opinion si on regarde sur la perspective générale dans le milieu de travail, på arbetsplatser. Non seulement pour le noir, mais aussi pour les étrangers. Voilà, c'est ça ma présentation. Bon, tout d'abord, lorsque vous êtes dans une société comme la nôtre aujourd'hui, il faut savoir qu'il y a des préjugés négatifs sur certaines personnes. Il faut savoir qu'on met en doute les capacités de certains à faire certaines choses, notamment sur le plan intellectuel. Mais ça revient à ce qu'on vient de discuter, c'est la volonté de laisser la place ou non à certaines personnes. Men det handlar ju till syvende och sist om samma sak. Vill man lämna plats åt någon annan eller vill man det inte? Et donc il y a aussi le poids historique, c'est-à-dire que il y a des fois les femmes on les voit dans un rôle inférieur. Man har alltid sett kvinnor som underlägsna. Donc il faut qu'elles restent dans un rôle inférieur. Toi avec ta couleur marron, on se voit dans un rôle inférieur. Donc il faut que tu restes dans un rôle inférieur. Och ser man på dig därför att du är brun, ja då ska du stanna kvar och känna dig underlägsen. Et c'est pour ça que je dis qu'il faut lutter contre le poids des traditions. Så man måste bekämpa och verkligen se till att bekämpa de här traditionerna. Mais par contre, toi, on doit te dire, n'intègre pas le discours négatif qu'il y a dans la société. Men du ska aldrig ta till dig det negativa man säger. Et sache que toi, tu peux arriver où tu as envie d'arriver. Och du kommer kunna lyckas med precis vad du vill. Certes, ce sera peut-être plus compliqué. Det kanske blir svårare för dig. Mais je dis que plus c'est compliqué, peut-être mieux c'est. Men jag brukar säga så här, ju svårare det är, desto bättre. Voilà. Merci. Om ni vill träffa Liam Tyrann så finns han i Bartels förlags monter klockan 16:30. Det är alltså B864. Då kan man få en signerad bok och en CD-skiva och en liten pratstund till. Så välkomna dit. Vi tackar så hemskt mycket från Lilla scenen. Vilken fantastiskt rolig frågestund det blev här.